Santander. Bien, ¿no está? ¿Tiene precioso el papel? Vale, pues hermano. Nej, var liksom halvvägs gäst och bara sett på att den här uppgår som inte har... Ja, men bara ett stod det på mig här. Hållade mig upp med mig så det är bara många. Då när vi inte lagade läven så blev det mycket gamla och en färgbål så fick jag bara säga att det... Ja, på sikten har du gjort något. Ja, ja, ja. Ta-da! Jag har fått ett drömmen nu och jag är så flink många. Jag är så flink många.